Jag heter Patrik Andersson. Jag jobbar på Swedac som bedömningsledare och bedömer kontrollorgan. Även teknisk bedömare inom fordonsområdet. Jag jobbar ju hemifrån nu på grund av coronavirusets utbredning, så då har ju myndigheten tagit till beslutet att så många som möjligt ska jobba på distans. Jag bor ju i Varberg, så jag har ju en bit åka till arbetet när jag ska åka till Borås. Jag brukar passa på när vi lämnar barnen i skolan, vilket jag inte har möjlighet till annars. Ja, när vi gör en distansbedömning så försöker vi ju göra den så likt en vanlig bedömning på plats som möjligt då. God morgon i Köping. Hur står det till med er? Och vi börjar ju med ett uppstartsmöte. Så det tar vi ju via telefon eller Skype. Och då går man ju igenom förutsättningarna för bedömningen och föregående tillsyn hos kontrollorganet. Kunden visar när vi uppkopplade via Skype vad de har gjort för någonting, och de kanske även visar dokumentation. Så det blir ju en form av intervju också då, för att se att de har kompetens och för sitt område. Så sen genomför jag ju även granskning själv då, utan att vara uppkopplad, där jag kan antingen ha fått dokumentation skickad till mig som jag kan granska, eller så kan det ju vara att jag har fått en inloggning till deras ledningssystem, så jag kan gå in och granska dokumentationen direkt till deras system. Sen planerar man ju in ett slutmöte i slutet av bedömningen då, där vi går igenom resultatet av bedömningen, om det har blivit några avvikelser och hur det fortsatta arbetet ska ske framåt då. Våra kunder har varit positiva till att genomföra bedömningar på distans. Det är klart, det blir lite enformigt att sitta hemma och jobba varje dag. För det är ju en tjusning med detta jobbet, att man är ute hos kunderna och det är nya platser och man träffar nya personer nästan varje dag då. Så det är ju en stor tjusning med jobbet så.